Hon inte riktigt hela vägen. Men Erika vägrade ge upp sin dröm. Hallå igen. Can we make this dream last forever? Och för varje steg hon tagit sig närmare fredagsfinalerna. Hon var ju outstanding. Har det blivit allt tydligare att den här tjejen tar Idol på största allvar. Det är liksom en chans man får en gång i livet. Och jag ska verkligen visa att det betyder allt för mig. För det gör det verkligen. Det som absolut inte får hända ikväll är att jag ser död ut. Alltså så här, tråkig ut. Jag måste ha lite go i mig. Det måste vara glittrande ögon och rätt feeling. Rätt tänkt, Erika. Kör så du ryker med About You Now, Sugar Babes. Sugar Babes.